Det här är en instruktion för skötsel och tillsyn av Bosch Kompress 3000 EW9 och EHP 2.0 EW9. Om något behöver åtgärdas på din anläggning, kontakta i första hand din installatör eller närmaste serviceombud som du hittar på www.boschclimate.se. Det första vi gör är att bryta strömmen till anläggningen genom att slå av huvudströmbrytaren. Så lossar vi frontplåten. På vår modell är fronten fäst med skruvar i toppen, men plåten kan också vara fäst med hakar eller med magnetfästen. Vi lutar plåten något och häktar loss den från botten. Här sitter luftfiltret placerat. Vi drar ut filtret ur filterhållaren. Så kan vi rengöra genom att försiktigt dammsuga filtret eller ta ur filtret ur hållaren och tvätta den med ljummet vatten och diskmedel. Filtret ska rengöras varannan månad och ett påminnelselarm hjälper oss att komma ihåg. Du ska byta till ett nytt filter en gång per år. Och du, även tak och väggventiler i ditt system ska rengöras ett par gånger om året. Här sitter spillvattenkoppen placerad och här till vänster sitter slangarna som leder spillvattnet ner till spillvattenkopp och avlopp. Först kontrollerar vi att spillvattenkoppen inte svämmat över, vilket i så fall är en indikation på att avloppsslangen kan vara igensatt. Rengör i så fall avloppsslangen. Först demonterar vi avloppsslangen. Sen drar vi ur slangarna ur spillvattenkoppen. Vi vinklar spillvattenkoppen så här när vi tar bort den. Rengör koppen med ljummet vatten och bakteriedödande medel för att få bort smuts och alger. Så kontrollerar vi att spillvattenslangarna inte är igensatta. Montera i omvänd ordning. Nu ska vi lufta tanken med en ventil som sitter här och kontrollera trycket i vårt system på manometern som sitter här. Det här gör vi lämpligast en gång om året på hösten inför den kalla årstiden. Innan vi luftar varmvattentanken ska vi tänka på att lufta alla radiatorer i vårt system. När det är gjort öppnar vi tankventilen försiktigt och väntar tills vi har fått ett rent vattenflöde utan luft. Stäng ventilen. Nu kontrollerar vi trycket på vår manometer. Trycket ska ligga inom intervallet 0,5 till 1,5 bar. Är trycket för lågt fyller vi på vatten i systemet med den här kranen till önskat tryck. Det här är on-off-knappen. När lampan blinkar är värmepumpen avstängd. Det här är larmlampan. Den lyser rött när ett larm uppstått. Den här lampan lyser när man begärt extra varmvatten och vid varmvattenspets blinkar den. Den här lampan visar att vi just nu använder eltillskott. Och den här lampan visar att värmepumpens kompressor arbetar. Vill du ändra temperaturen i huset när utetemperaturen är under plus 5 grader gör du så här. Tryck på högerknappen. Du ser i displayen, här ställer du in värmen i huset. Bekräfta med högerknappen. Nu ska du se, värme öka minska. Bekräfta med högerknappen. Nu ser du, inställt värde. Välj ändra med högerknappen. Använd ratten för att ändra värdet. Spara det nya värdet med högerknappen. Gå tillbaka till grundmenyn med vänsterknappen. Vill du ändra temperaturen i huset när utetemperaturen är över plus 5 grader gör du så här. Tryck först på högerknappen. Du ser i displayen, här ställer du in värmen i huset. Bekräfta med högerknappen. Nu ska du se värme öka, minska. Vrid på ratten så att läge 1.2, värme finjustering, visas. Tryck på högerknappen och välj ändra med högerknappen. Nu kan du ställa in önskad förändring av temperaturen. Spara det nya värdet med högerknappen. Gå tillbaka till grundmenyn med vänsterknappen. Om du behöver extra varmvatten, tryck på högerknappen. Här ställer du in värmen i huset visas. Vrid på ratten tills här ändrar du varmvatteninställning kommer upp i displayen. Välj detta med högerknappen. Antal timmar för extra varmvatten syns i displayen. Välj med högerknappen. Nu kan du se vad som återstår i tid av extra varmvatten om du begärt det tidigare. Välj ”Ändra” med högerknappen för att ange ny tid. Ange hur många timmar du vill ha extra varmvatten. Spara med högerknappen. Gå tillbaka till grundmenyn med vänsterknappen. Återställningsknappen för överhettningsskyddet sitter placerad här. Om du upplever att du har dåligt med värme och varmvatten kan orsaken vara att överhettningsskyddet löst ut. Vi återställer det lätt genom att trycka in den här knappen. Att detta inträffar behöver inte betyda att något är fel, men blir det ett återkommande problem måste du kontakta din installatör eller serviceombud. Omkopplaren för manuell drift sitter här och skjuntventilen sitter här. Om ett fel på styrenheten skulle uppstå, exempelvis genom oska, kan du tillfälligt ställa pannan i manuell drift med den här omställaren, men kontakta då omgående din installatör eller serviceombud. Om du behöver köra i manuell drift vid en tid på året när du måste värma huset, måste du också tänka på att manuellt öppna skjuntventilen, dra ut ratten och ställ i mellanläge. Skjuntventilen kan också vara av den här modellen, där vi istället trycker in ratten och ställer den i mellanläge.